Hej. Vad är ni där inne? Okej. Nej, ni får inte vara där inne. Ni måste hänga med mig. Så låt mig bara... Plocka upp er. Kvinnebyskolan som ligger i Ekholmen. Det tog fett lång tid att cykla hit, men jag är här i alla fall. Barnen kommer komma snart, det är typ ungefär 30 pers. Så det kommer bli kul. Så de har Ica där och så har de Willys där. I don't know. Kanske funkar. Finns det någon restaurang? Finns det någon restaurang? Finns det någon restaurang? Vi kollar ditåt. Finns det någon restaurang? Finns det någon restaurang? Ja. Där, jag ser den. Oh, här finns det också någonting. Nej, inte den. Den där någonting. Här borta kan jag äta dagens lunch. Ah, nej. Vill du inte ha det? Jag kollar det för ni. Ja, det är Liam som skriver att det är fett bra vloggar. Ja, tack, måste vi skriva tillbaka. Sjukt nice. Liam är en av mina elever. Han har precis tagit hål i öronen, eller örat, ena örat. Så det skulle bli kul att se hur det blev. Jag tror att jag kommer att träffa honom på träningen idag. Ikväll. Så det som kommer att hända nu är att jag ska äta. Sen är jag iväg på nästa parkour-grejer. Så mycket parkour. Men det är kul. Nu ska jag sätta mig och kolla på lite andra vloggar. Och äta min mat. Ja, för jag tror inte det är så kul att kolla på mig när jag äter mat. Så vi ses sen på vad heter skolan igen? Fritunaskolan. Kolla vem jag hittade. Jag var typ en Robin Hood eller något sånt där. Nej, Peter Pan. Ja, Peter Pan, jag vet inte. Alla säger att jag är Robin Hood. Okej. Robin och båda är gröna, vem bryr sig? I alla fall. Nu är jag i Fritunas skola och vi ska hålla lite parkour. Okej. Du kan hälsa på Anneli med. Ja, jag måste bajsa först också. Så. Nu har jag fixat en liten hinderbana. Ser ut typ så här. Och snart kommer barnen. Då blir det massa rörelse igen. Hej. Jag har precis haft parkour med typ 1000 barn. Mitt huvud är slut. Nej, det var fett kul. Här är Melissa. Hej, hej. Vad gör du för något? Jag vet inte. Jag började vlogga. Jaha. Ja, så. Ibland pratar jag med kameran. Hej! Det här är Melissa. Här är vi. Oj, vad nära du var. Här är jag. Här är vi. Nu måste vi ta bort den här tjockmattan. Till dit. Jag har tänkt på en sak. Oj, var det mycket någonstans? Hörrni, jag har tänkt på en sak. Jag märker att det är mycket, mycket prat i mina vloggar och väldigt lite action. Jag vet inte riktigt hur de andra brukar göra, hur de andra inte brukar göra. Som sagt, jag har bara kollat på bara några och försöka bli inspirerad. Men i alla fall, så från min nästa vlogg så kommer det vara mer action, alltså mera träning. Mera chillgrejer och mera träning så att det blir mer rörelse. Eller ni kommer att få se mer rörelse. Jag gör ändå rörelse fast jag har inte tänkt att jag ska filma varenda grej som jag tränar. För att om jag har en känsla som jag känner att nu vill jag göra det här och nu känns det bra.
Och går jag och hämtar kameran och håller på att fixa upp den och trycker på knappen och grejer, så kanske, jag vet inte, så kanske den inte finns kvar där längre. Så när jag känner för det, då gör jag någonting liksom. Kameran hänger inte med mig överallt, men jag ska försöka ta med mig kameran överallt. Nästa vloggen kommer på lördag kväll, och då kommer det vara lite på fredag grejer, lite fredag grejer och lite lördag grejer. Men nästa vloggen kommer på lördag kväll, och då är det mer action som händer. Tills dess så får ni ha det bra.